Hej krimelurer, välkomna till en ny video. Idag är det 1 oktober. Och ja, vi håller på och packar. Vart ska vi, Jakob? Men sluta, jag är stressad. Okej. Du är inte heller. Jag vet inte riktigt vad klockan är nu, men den är mot 8:30, något sånt där, på morgonen. Och vi ska... Jakobs pappa är här och vi får skjutsa honom bort till tågstationen. För att vi ska åka tåg först till, vad är det, Köpenhamn? Eller vad är det? Jakob. Kastrup. Ja. Och sen tar vi flyget. Jag hade ju tänkt att jag ska göra en sån här vloggvecka när jag filmar alla dagar vi är i Paris. Men att det beror helt på hur internet är. Och lite så. Men att jag filmar i alla fall varje dag, så att ni vet. Nu sitter vi då på tåget. Vi är ganska snart ute på Malmö. Så att det är inte så långt kvar. Det är... Ja, en timme. Mindre än en timme. Checka in information. Ska vi titta här? Ja, båten och samtidigt alltså med. Vi åker efter båten. Ja, den står inte med nu. Ja, men vi får vänta då. Vi kan. Det är 12:10 då. Det kan vi åka. Det är från. Men vi ska åka då vid 3. Klockan 3 går vårat tåg, eller flyg heter det. Så att, ja, vi får se vad vi gör. Vi får gå med väskorna. Så länge. Vi tänkte vi ska ta och äta något. Vi har inte ens ätit frukost. Vi kan ju ändå inte lämna resväskorna så. Duktig bäck. Terminal 2. Här står Air France. Nu är det som är France i alla fall. Vilket språk på svenska kan vi ta? Ja. Skriv ut ett... Board bagage ticket. Borde det väl vara? Okej, så passen måste man ha. Så, nu har vi lämnat våra väskor. Det var lite problematiskt, men vi fick hjälp där vid, vi fick hjälp sen. Men det var inte så lätt att fatta hur de hade tänkt eller så. Eller vad säger du? Ja. För det stod ju att man skulle betala extra för att få skicka iväg resväskorna, typ. Oj! Ja, vi fattade inte att det bara var handbagage vi hade, och vi hade tydligen kunnat ta det som handbagage. Ja, vi kunde ha haft våra resväskor med oss, mer våra resväskor vi har på ryggen. Ja. Men det visste vi ju inte, för vi trodde att man bara får ha dem vi har på ryggen nu. Ja, och sen hann hon redan checka in min väska innan. Vi fick reda på att det ingick. Så hon trodde först att det ingick. Ja. Och sen när Pamela visade sin biljett så stod det att det ingick. Nej, ni får inte åka. Men vi förstår ingenting med de här husen. Men nu är de i vägskickade i alla fall, så då... Ja. Vi får se var den hamnar någonstans. Nu har vi gått in kontrollen här precis. Ja, det trodde jag också. Bara, fan, inte nu igen liksom. Vi tänkte att vi ska gå till Starbucks som ligger här alldeles precis. Och bara sätta oss ner och vila lite. För det är liksom, klockan är 20:01 nu och planet går vid 3. Mm.
Är du laddad? Jag har inte ätit. Ska vi gå där? Tidigare så sitter jag och Jakob inte bredvid varandra. Jakob sitter bakom mig. Jakob! For some turbulence, please fasten your seatbelt securely. Thank you. Jag var nyss på toa. Och så kom tydligen våra väskor. Det var konstigt, för det stod att de skulle börja med de som kom från Renningen. Men de började tydligen med våra. Ja. Så det gick jättesnabbt då. Ja, det är lite komplicerat det här. Så det är... Sen får vi hoppa om här beroende på vilka stationer vi ska åka. Ja. Jag vet inte om det är bäst att hoppa på den första där eller andra. Då tar vi den andra, för då har man mer valmöjligheter. Man ser inte så mycket. Får in alla mycket folk. Nu är vi framme vid vår tunnelbanestation. Och vi är jättenära hotellet nu. Ja, men vi vet inte om jag har gjort det. Så imorgon är det att leta upp och köpa tåg. Ja. Titta det här stället, Jakob. Här? Bill Bobiljot. Och grön gubbe. Det då är nog rätta gallerian då, kanske. Nu är vi jättenära. Nu går vi på våran gata. Där står hotell, Jakob. Något hotell. Det var här. Här står 18. Jaha, här kanske, Jakob. Ja, det står typ press C. Kolla. Där. Nu har vi checkat in. Ja, här var det. Här är vårt rum. Och så sätter vi nyckeln. Ta det med mig. Här länge vi är där. Kom den lilla väska. Väldigt lite. Ja, det var garderob. Man kan inte förvänta sig så mycket när man tar typ det billigaste. Ja, men det är bra, eller? Ja. Luktar bara lite unket. Ha? Luktar lite unket. Här har vi kylskåp. Vad är detta? Jaha,
här kan vi diska också. Det är bestick och grejer. Och mikro också. Och där. Så, knallar. Vår första gäst. Jag vet inte riktigt vad klockan är nu, men... Ja, vi är typ 8:30 kanske. Nej, 8. 8, okej. Okay. Ja. Vi tänkte att vi ska gå och se, eller så här, titta runt lite i området och så, och kanske ta och äta något ute. Det är bort. Här får vi sätta oss någon dag. Så. Nu har vi precis kommit tillbaka till hotellrummet. Det regnar en del nu. Och vi har varit på McDonald's som finns nära oss här. Och köpt med oss mat faktiskt. Så att vi ska äta nu. Och sen ska vi faktiskt ja, typ bara se lite på tv och sen lägga oss. I tanken. Så att jag tar faktiskt och avslutar. Dagen för idag. Den här videon för idag. Och att det är inte helt säkert att jag kommer få upp liksom videos här. För man vet inte hur det är riktigt med internetet och så. Vi får se om det kommer upp någon video. Vet ni? Ja, det ser bra. Hej då! Hej då!